Hej, är det du som är Aria? Ja. Vad bra, jag heter Lina och detta är min syster Alicia. Hej. Vi kommer gällande jobbet som stallflickor hos er. Vänta, va? Stallflickor? Vi behöver inga stallflickor. Men vi har ju svarat på annonsen och vi fick brev att vi fick jobbet. Vänta, kan jag få se på den där annonsen? Ja, här, varsågod. Vänta, jag tror det är fel. Vi har inte skickat in någon annons. Men alltså, vi har ju till och med lämnat vår familj för detta jobb. Vi har ingenstans att gå nu. Ja, och jag ska börja imorgon i skolan här. Okej, men jag vet inte riktigt vad som har hänt. Men ni skulle kunna ta Tiffanys och mitt jobb hos Felicity. För vi jobbar här i stallet. Kom, ni kan få kolla på stallet här. Okej, jag ska kolla med Tiffany. Det kan ju vara hon som har lagt in annonsen. Får vi sova hos er i natt då? Ja, det får ni göra. Vi löser det här. Okej. Tack, jag är hungrig också, så jag tar lite mat efteråt. Okej, men jag kan fixa lite. Okej. Hej. Hej. Tack så mycket att du kunde hjälpa mig med Ice. Det är lugnt, vi löser detta. Så detta är Ice. Ja, men han har varit lite otrygg. Inte så konstigt. Vi har väl haft honom ganska länge, va? Ja, men vi hade varit klara med honom om han inte hade varit så otrygg. Okej, försök att prata lugnt med honom när det rider. Prova lite med honom. Okej. Bra, Ice. Duktig. Bra, prata lugnt där med honom. Eller försöka att låta snäll. Bra, Ice. Bra. Varför tar inte Jamie och försöker lugna honom då? Nej, inte efter det som hände, du vet. Ja, just det. Okej. Plocka svamp, plocka svamp, tralalalala. Jag gillar en plocka svamp, Plocka svamp, plocka svamp, lalalala. Där är du ju, spördamen. Varför har du tagit hit mig? Jag har fått höra att du har varit väldigt pratglad dessa dagar. Ja, kanske. Alltid. Vadå? Du ställer till lite för mycket problem med ditt trams. Trams. Ändå vad du kallar hit mig, så något måste ju stämt. Tystnad. Du vill inte veta vad jag kan göra. Okej, förlåt. Nu är det så här. Tack vare mig så har du en gåta där du kan köra med ditt trams. Nej, jag betalar min hyra till jag, inte till dig. Ja, men Jesper har inte betalat klart till gård. Så tro mig, du vill inte vara ovän med mig. Men vad vill du att jag ska göra då? Tack vare dig har jag fått träffa vår danske vän. Alltså, vad är det med ni svenskar? Kan ni inte göra någonting rätt? Varför ska vi alltid hjälpa er? Tanja, du får inte varna tvillingarna på dansken. Hör du dig? Annars kommer du få leva på ett klocka slam som du ofta sjunger. Okej, jag lovar bara inte skada Jesper eller tvillingarna. Gör du ditt så sköter jag mitt. Gå nu. Okej, Jamie. Vad är det du vill jag ska göra? Har du sett annonsen i tidningen? Nej, vilket då? Där du söker stallflickor i Figro. Aha, nej, det har jag inte. Jag tänkte att vi kunde ju kanske söka dit. Ja, men jag kan inte rida dit nu. Jag måste hem.
Jaha, men jag kan rida dit och våga för oss båda. Mm. Ja, det gör det. Det kan ju vara kul att jobba där. Ja. Hej, är detta Felicitys fan? Ja, det är det. Vem är du? Jag kommer gällande jobbannonsen. Har ni hittat han? Ja, det är jag och min syster som fick jobbet. Ja, okej. Fick ni det idag? Nej, vi fick det igår. Men det var konstigt. Vad menar du med konstigt? Alltså, säg inte att jag har sagt detta. Men de visste inte ens om att vi fick jobbet. Va? Skämtar du? Nej. De visste inte vem som hade lagt in annonsen. Konstiga systrar. Men vi fick vara kvar i alla fall. Jaha, okej. Kan du inte fråga om de behöver fler? Det är bättre om du går till det vita huset. Arya är där. Jaha, okej. Tack. Varsågod. Ja, alltså jag vet faktiskt inte vad det var som hade hänt med den där annonsen. Arya? Ja, hej Tiffany. Men du, Paulina här har också hört det här om annonsen. Vilken annons? Ja, men var det inte du som regnade annonsen? Va? Nej, du, jag vet inte vad du pratar om. Men du, ärligt, vi måste polisanmäla Agnes försvunnen. Och vi måste göra det en minut. Ja, men vänta, vi vet ju inte ens vad som har hänt med Agnes. Hon kanske inte bara vill svara. Jag har bara en känsla. Att någonting har hänt. Så vi kan väl sticka nu. Okej? Okay? Men Tiffany, vi vet ju ingenting om det. Jag har bara en känsla. Jag kan väl gå på den. Jag tror att någonting har hänt. Tiffany? Ja? Har du varit hos Tanja? Ja, kanske. Men du lovade att vi inte skulle vara hos henne. Ja, jag vet. Förlåt, men alltså, jag var bara tvungen. Och hon sa typ att vi måste göra det här. Men du vet vad hon har gjort. Ja, men hänger du med eller ska jag åka dit själv? Alltså, Paulina, kan vi prata sen? Ja, absolut. Det är inget problem. Du har ju mitt nummer. Okej, men vi tar det här senare. Så kan jag prata med dig sen. Ja. Okej. Ja. Hej då. Kom nu, skynda dig. Vi måste göra det här. Hej. Hej. Jag vill gärna sätta in en annons i morgondagens tidning. Ja, okej. Fyll i den här blanketten och så kostar det 70 kronor. Sydhoven födelsedagsfest 17:00. Okej, bra. Här har du pengarna. Bra, okej. Ser att det är en födelsedagsannons? Ja. Vi behöver ditt namn och din adress. Du får inte vara anonym då. Men va? Varför inte? För att många väljer att skicka presenter ibland och då ska vi veta vart vi skickar det. Okej. Så här, när jag skriver klart. Min adress kommer inte med i tidningen, va? Nej, ja, det är bara om någon skickar present. Okej, bra. Hej då. Hej då och grattis till förskott, Agnes. Ja, tack. Tack.